Helgens oväder har ställt till det rejält på många håll i västra Sverige med kraftiga översvämningar som följd. I Uddevalla riskerar en gångbro att rasa på grund av det höga vattenflödet i Bäveån. I Svenljunga håller ån Ätran på att svämma över. Och så här såg det ut i Lilla Edet idag där villaägare drabbats av översvämmade trädgårdar. Även Torskogs slott i området har fått omfattande skador på vägar och mark. Vi fick helt enkelt översvämningar i alla dämmarna och kunde inte evakuera vattnet tillräckligt snabbt. Så vi fick en härlig översvämning här nere och då evakuerade vi några av gästerna för säkerhets skull bara egentligen. På Södra Älvsborgs sjukhus i Skene har alla operationer ställts in idag och imorgon på grund av att flera vattentäkter i området blivit översvämmade. 14 patienter tyvärr blir skjutna på framtiden. Och det är möjligt att det blir fler strykningar längre fram i veckan. Det beror helt på de prover som är tagna idag och som ska tas under natten på det vatten som finns inom sjukhusets väggar. Enligt SMHI så har vattennivåerna i Västsverige nu sakta börjat att sjunka. Även tågtrafiken har börjat komma igång igen på de flesta sträckorna efter de senaste dagarnas tågstopp.